dags att avsluta V75 då. Dagens dubbel två, cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i eftermiddagens elfte och avslutande lopp på V75 och dagens dubbel invändes med enkelhet nummer ett Stensson som håller upp täten. Ett Stensson, tre Frodo Cash på utsidan. Sedan är nummer två Hattrick som finns i ledarens rygg. Tas upp och backar sig allra sist ner i kön, gör åtta Image Rapida. Tredje bara invändigt till nio Cruz, andra utvändigt fem Amor Celevallo. Så kommer sex Gerben farandes via tredje spår fram här för Hans Krebas via tredje upp till ett Stensson som fick öppna 500 meter på 11,7. Ganska beskedlig inledning här för ett Stensson som strax har 1500 meter kvar till mål med det ryggen varande två Hattrick. Utvändigt ledaren ändå, sex Gerben har givit andra utvändigt till tre Frodo Cash, där invändigt sedan nio Cruz. Följd av 12 Isaiah. Attacken kommer då ifrån sjätte par utvändigt. Ser ut som från nummer 11 Charlie Brown Effe. Storfavoriten Charlie Brown Effe är på väg här via tredje spår för att landa utvändigt. Ett Stensson som fick varva på 13,2. Sex Gerben är snett på utsidan. Varvet kvar för ett Stensson som då får sällskapet av 11 Charlie Brown Effe. I spåren också 10 Beethoven. Där bakom sedan som tvåa i tredje spår, femma Mosele Vallo som följer med i tio Beethovens rygg. Där bakom sedan också fyra Ornello som är trea i tredje spår. Längre ner i andra också som sista häst, sju Spartak Face avslutar, gör åtta Image Rapida. Ute på den sista botten långsidan är Stensson 11, Charlie Brown F, 10 Beethoven tuggar vidare där ute i tredje spår, har med sig i sin rygg 10 Amor Celevallo. Strax bara halvvarvet hem här för ett Stensson som har 11, Charlie Brown F snett uppvaktandes på utsidan. 10 Beethoven har fått en tuff sista runda hängande där ute i tredje spår. Bakom ledaren utan lucka, två Hattrick. På väg att komma in på upploppet så är det nummer ett Stensson som leder, men utvändigt så är nummer 11 Charlie Brown F väldigt tuff mot ett Stensson och kopplat direkt greppet här in på upploppet. 11 Charlie Brown F bra spurt långt ut i banan ifrån femma Amor Celevallo, men invändigt kommer ett Stensson tillbaka något, men det här är ett monster den här nummer 11 Charlie Brown F. Diskvalificerad nummer 4 Ornello och diskvalificerad nummer 7 Spartak Face.
Resultatlopp 11 SDL bronsdivisionen. Här segrar program nummer 11 Charlie Brown FE och Rick Ebbing är på segertiden 12,0. På andra plats nummer 1 Stinson Thomas Urberg och 3 nummer 6 Gerben Hans Krebas ordningsföljde mål 11-1-6. Charlie Brown FE är uppfödd av Scuderia Gardesana i Italien. Scuderia Quirimania i Italien äger. Det är Casio Gennaro som tränar och Rick Ebbinge i sulken. Favoriten avslutar V75-omgången, Charlie Brown FE, som tar sin sjunde seger i det åttonde loppet i år. Och vann ju efter ett lopp utvändigt om ledaren i 1200 meter. Och här kommer kusken, Rick Ebbinge. Grattis. Tack så mycket. Vad säger du om insatsen från Charlie Brown FE idag? Ja, jättebra igen. Hon gör varje gång jättebra lopp. Hon gör precis för att jag börjar göra för honom. Och lite till kanske. Vad kände du sista varvet utvändigt om ledan? Ja, det kändes bra, men ja, den andra sidan, det blir tuff lopp om det blir kört så här. Men ja, här är inget annat väl att gå fram. När kände du att du hade slagit ledan?
Ja, hon ledaren kämpade bra måste jag säga. Hon gjorde också kanonlopp, men ja, ur sista svängen kändes klart. Men ja, hon gjorde jättebra. Hur bra är den här hästen? Ja, hon har underutveckling, så det, hur bra hon precis kommer att bli, det är jättesvårt att säga, men hon är stark och hon har fenomenal loppskalle, så jag tror hon kan gå långt. Grattis till det. Tack så mycket. Ska vi ta och hylla vinnaren i STL bronsdivisionen. Upploppet ner kommer Rick Ebbinge bakom 11